Hej, jag heter Sofie och är florist. Nu ska vi se hur ni kan använda fina hyacinter i er dörrkrans. Då behöver ni en halmstomme och en ståltråd. Och det är viktigt att fästa den här ståltråden från början så att inte kransen får för sig att lossna. Börja långt ner. Dra åt och håll med fingret på ståltråden. Tänk på att ha ganska långa kvistar för då får ni verkligen fluffet. Det kan vara lite svårt här på slutet, men det bästa knepet är att vika upp de här första grenarna som man satte. Och sen jobbar man sig ner här mot botten och sen tar man tråden och drar om. Nu tänkte jag avsluta med att sätta i hyacinterna i kransen. Och då är det väldigt bra att använda sig av blompinne. Klipp på mindre bitar och tänk på att klippa snett så att ni får en spets. Ta pinnen, trycker i den i halmstommen så den sitter där. Och sen tar jag en vacker hyacint och trär på den på pinnen. Man får vara lite stark i nyporna för det kan vara lite hårt att få i pinnarna. Men det är viktigt att de sitter ordentligt. Nu tar vi löken och sticker på. Passa på att göra det här nu och sätt hyacinter i er dörrkrans. De håller superbra ute nu när det börjar bli svalt och kommer se likadant ut en lång tid framöver. Så passa på att använda hyacinten på ett lite annat sätt.